Ja, då blev det en ny Nocco-video igen. På två nya design på Nocco Caribbean. Fint fri. Fått en ny design igen. Ja, nu kommer laddningsgrejen uppe vid hörnet igen. Superstörigt. Både Caribbean koffeinfri och Nocco Äpple har fått en new design. Och jag ska göra video på dem. Testa de två när jag får tag i dem brukar då. Så att ja, så här ser Caribbean koffeinfri ut. Med en ny design. Jag tycker den ändrar hela tiden. Så, grön burk. Syns väldigt dåligt i kameran. Oj! Grön burk. Här att det har ljusblåa streck. Det är helt otroligt. Och nu står det inte No Curse Company. Det verkar vara en sån grej. Så, det var det. Jag vet för att det inte syns så bra. Och så nu Nocco Äppel. Nu har Nocco Äppel fått en ny design efter flera år. Så har Nocco Äppel fått en ny design. Den är koffeinfri, sockerfri och kolsyrad och 330 ml. Samma som den andra då. Och BCA 5000 mg. Och den har inget koffein i sig. Och så var det med den förra också. Så att ja. Nu har Caribbean koffeinfri och Nocco-äppel fått nya design och det. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på den här videon och säger gilla, kommentera och prenumerera på din kommentar. Så missar ni alla nästa video. Ha det så bra. Hej då.